Folk bara, vi är så besvikna på Carola. Hur kunde det visa sig att Carola hade så dåligt omdöme? Tänker vi på Carola nu, hon som gifte sig med Runar. Och var med i Livets Ord. Var med i Allsång på Skans och kastade blomkrukor på pensionärer. Och folk bara, det där är våran Carola. Det. Och sen så säger hon att kan det vara så att invandring kan ha någonting att göra med gängskjutningen? Och folk bara, hon har tappat det.